har utsetts till årets komiker. Framförallt så har han ju utsetts till hedersmedborgare i Eslöv. Och han har fått oss att skratta såväl på ståuppscenen som i TV-rutan i närmare 22 år. Nu har han precis haft Sverige-premiär inför massor med tusentals åhörare för sin stand-up show World Tour of the World. Som ju tidigare i höst var ute på världsturné. Alltså världsturné i massor med olika länder och städer. Tokyo, Sydney, San Francisco. Det var 10 länder på 30 dagar. Vi ska få se ett litet ihopklipp av hur det har sett ut på vissa ställen. Hello Dublin! Hello Amsterdam! Hello Ljubljana! Hello Argentina! Hello Johannesburg! Hello Las Vegas! Hello San Francisco! Hello Anchorage! Ja, välkommen hit Johan. Ja, hello. Det var många hello där. Det var många hello på rad där. Men det var väldigt roligt att se därför att du fick så väldigt varierade reaktioner på ditt hello. Ja. Ibland var det ju jubel redan där och ibland var det ganska tyst. Det beror på, alltså för att som sista gången där i Sydney så var det ju 95% svenskar i publiken. Ah. Det hade jag absolut inte räknat med. Så att, de sa, vi tror det kommer många svenskar. För man kan se det när de bokar biljetter att det står .se eller sådär. Ja, just det. Och det var ju, typ alla var ju svenskar. Så det var jättekonstigt. Och sen på vissa ställen som i Alaska var det ju inte en enda svensk. Nej. Men du, vi kikar lite grann. Här har du varit runt. Ja, jag vet inte. Australien räknas nästan inte då? Eftersom det var nästan som att vara i Sverige, fast på andra sidan jorden. Men du, vilken av de här platserna som du har besökt nu med din humorshow, vilken plats tar du med dig i hjärtat allra mest? Det är svårt att välja, för att nästan varenda ställe jag kom till så tänkte jag att det här var nog det roligaste. Men ska jag välja en ska jag säga Japan. Tokyo. Och vad var det där som var så häftigt? Titta, ni har förberett. Vad är det här? Jag var på kattcafé. Oh, ja, ja. De har det i Tokyo. Du vet att folk bor så trångt och det är svårt att ha husdjur och så. Uh-huh. Så att då går de till sådana här ställen där man får lov att klappa katter. Och vadå, så det är kaféets katter? Ja, och det är inte ens ett kafé. De serverar inte kaffe. Det är bara, går dit och klappar katter? De har en jäkla massa katter. Liksom. Aha, och vad betalar man inträde då för att få klappa katterna? Ja, det gör man. Och, det är business. Lite dumt för mig, för jag är allergisk. Men, nej, det är inte riktigt. Aha, okej. Okay. Det var väldigt mysigt. Men vad var det liksom i Tokyo? Jag har själv varit i Japan och i Tokyo. Ja. Och det är helt magiskt. Det är fantastiskt. Visst är det? Ja, men det är ju så olikt allt man det är ett sånt väldigt tidigare speciellt land som inte liknar något annat land och de har mycket. Och publiken där, eftersom jag fick tillfälle att gå på konsert, är ju också så himla härlig. Så härliga. Så var man än går så möts man liksom, folk ler och är trevliga och så det var väldigt skönt. Men tyckte de att du var rolig? Ja. Eller skrattade de? Nu hade jag ju hade ju svenskar. Stödsvenskar med mig. Som såhär, woohoo! Ja, med Johan. Så då tänkte de att okej, han kanske vet vad han sysslar med. Men de är inte så bra på engelska. Nej, okay. Det måste man säga. Så skämten var lite... Ja, men de kanske skrattade liksom åt mig. Mera, och sen den här killen som var med mig, han var en japansk komiker, så han körde samma kväll. Okej, så då blev det lite. Så då fick de... Då blev det lite ordning. Fick de någonting i alla fall. Men du, hur har du gjort? Om du till exempel har varit i Tokyo eller för all del någon annanstans, har du liksom ditt material, har du anpassat det efter den publik som du ändå ska möta? Jo, det har jag gjort. Har du dragit in lite japanska skämt, eller? Jo, men har jag försökt göra liksom de första minuterna. Innan hade jag ju tänkt... Ja, men det kanske första 5-10 minuterna handlar specifikt om där jag var. Ja. Men sen hade jag liksom förberett. Så till exempel när du var i Amsterdam, vad skämtade du om då? Alltså, det är ju svårt att inte prata om... Droger? Ja. Det är det första man tänker, hemskt, men det är det man tänker på. Som svensk, det är så bizarrt. Liksom, men frågan är, hur landar det hos dem? För vi kan ju garva åt det här, men de kanske är ganska trötta på det. De själva är lite så... Jag sa så, ni är säkert trötta på att höra det här, och sen gjorde jag det ändå. Men... Det är turisterna mest som inte kan hantera den där lagen. Man ser dem runt på stan och försöker fånga Pokémons liksom, utan telefon. Bara så, Vi kikar vidare på din resa här, tycker jag. Det var spännande med de här stillbilderna. Jättefina stillbilder. Nu är vi i Anchorage. Nu är vi i Alaska där.
And you're touching. Ja, jag är lite rebell. Ja. Berätta, hur var det här? Det var spännande, för det var ju verkligen inga svenskar alls. Nej. För det hade varit ett konstigt livsbeslut av en svensk. Ja, men var det någon flytta till stället som är ännu mörkare och kallare. Ja, precis. Var det mycket folk? Ja, det var det, men det var sån här rätt ruffligt ställe. Okej. Okay. Så jag fick veta sen att de hade haft skjutningar ute på parkeringsplatsen och sånt där. Så det var nog det stället jag var räddast för att vara på. Var det någonstans som de faktiskt inte garvade? Där inte flög? Showen flög inte? Ja, nej, någonting funkade varje gång. Ja. Det gjorde det. Ja. Det måste jag säga. Det svåraste var nog, det var i Las Vegas. Okej. Okay. När, vad fint. Ja, men det kan jag tänka mig. De är ju rätt vana vid att få shower serverade. Ja. Plus att jag vandrade rakt in i en sån här Donald Trump-supporters. För det var samma dag som de hade haft presidentdebatt. Så att det stod en massa Donald Trump-supporters med skyltar och hattar. Började du skämta med dem då? Eller om dem? Gärna gick på högvarv, för jag hade ju tänkt. Det var samma dag som det var presidentdebatt att jag skulle liksom skämta om Donald Trump. För jag tänkte, det är väl ingen som gillar honom, tror jag för givet. Så visade det sig att det var halva befolkningen. Annars var inte just Las Vegas var väl kanske inte hans starkaste fäste, men ja, men jag tror för han har liksom så här Trump-kasinot och sånt här, så jag borde ju förstått. Okej. Okay. Men det satt 20 svenskar, så jag skämtade om Trump på svenska för dem. Jag sa, excuse me, I just want to say one thing to the Swedes. Och sen sa jag är hemskt ledsen, jag tycker han är en idiot, men ni måste. Och sen så skrattade de och sen så fick jag, I'm sorry, we were just talking about Volvo och ABBA and Swedish things. Gud vad roligt. Mm. Lite fullt, men jag vågade men liksom inte roligt. Gå på dem riktigt, för jag kände att då hade föreställningen kollapsat. Nej, men jag förstår det. Mm. Men nu är det så här att hela den här världsturnén har nu landat i en Sverige-turné. Mm. Så nu åker du runt, premiär i måndags på Cirkus i Stockholm. Och var ska du vidare sen? Nu blir det Göteborg nästa helg. Ja. Jag var i Gävle igår och Uppsala dagen innan och så. Ja. Så nu så börja beta mig igenom. Men du, är det inte lite mycket? Jag tänker att du är inte lite trött? Den här veckan har varit lite mycket. Ja. Det ska jag ärligt säga. Nu är jag lite mör. Ja. Men nu har jag en vecka på mig att vila upp mig. Och sen så ska det bli roligt i helgen igen. Ja. Men jag tänker, det är också så här svårt, för att om du är mör och säger att du blir låg. Säg att du är som en vanlig människa, som jag till exempel, som tycker att november kan vara rätt. Du är väl ingen vanlig människa? Jo då, bakom allt det här sminket. I november och sen ska man in i december och det är mörkt som attan och man ska hinna köpa julklappar och baka lussebullar och allt vad det nu är. Mm. Alltså, det kan vara rätt tuff tid. Liksom. Blir du aldrig trött på att hela tiden gå upp och vara rolig? Nej, är det ärliga svaret. Mm. Det blir jag faktiskt inte. För att det är, alltså, resan dit kanske inte är så rolig. Mm. Och bo på hotellet själv på natten kanske inte är så roligt. Men stunden man står på scenen, då är det kul. Och det är ju inte bara kul för dig, det är kul för publiken också. Ska vi kolla på ett klipp? Har vi det? Ja, vi kollar på ett klipp. Jag har ju egna barn. Eller jag har dem tillsammans med min fru. Men jag har ju två flickor. En som är 4 och en som är 2. Och det är verkligen, det har ju börjat hända det nu. Som jag var lite rädd skulle hända. Att både jag och min fru, vi kommer ju från Skåne. Så bor vi i Stockholm. Så att mina barn, de har börjat prata stockholmska nu. Och ja, alltså jag får verkligen tvinga mig själv att inte driva med dem när vi är där hemma. Det är... Men de kommer och säger, pappa, får jag berätta en sak? Absolut. Tänk, vad fan är det? Jag kan inte driva med mina egna barn. Det är ju inte rätt ju. Det är ändå liksom... Titta vad jag har ritat. Mm, fräscht. Får man inte driva med sina egna barn? Jo. De har ju börjat fatta nu vad jag gör för någonting. Så jag har sagt det, för de var och tittade på premiären. Så sa jag, men ni vet om att det bara är skoj. Mm. Ja, det vet vi. Det behöver du inte säga. De blir sura när jag liksom... Vi ska kika på två bilder till som från din världsturné, för jag tycker att det är häftigt att du har varit runt. Här ser vi dig i Sydney, Australien. Med en korv. Med en korv och med bara svenska republiken. Ja, det var ju... Jag har ju ätit mig genom hela världen. Det måste du ha gjort, såklart. Det ska jag verkligen säga. Ja. Men du, den här världsturnén, hur toppar man det? Vad händer framöver? Jag vet inte.
Du tänker kanske inte på det sättet? Du nej, nu är jag mitt uppe i det, men jo, lite har jag tänkt. Nej, nu kan jag inte toppa det. Nästa gång ska jag göra något mer, får jag gå ner. Okej. Okay. Nu får jag göra liksom World Tour of Eslöv eller något sådär. Bara stanna. Ja, men det blir säkert något nytt spännande. Vi avslutar med en bild på dig när du dricker drink i Slovenien. Mm. Och med ett stort tack och en spark i baken. Och lyckönskningar på den fortsatta Sverige-turnén. Mm. Tack ska jag. Tack för att du kom förbi här.